Du lyssnar på dekonstruktiv kritik. Jag är Aron Flam och avsnittet gästas av Stöpp och YouTube-komikern Viktor Klemming. Viktor förekom i TV4s Kalla granskning av SDs trollfabrik. Nu har han blivit av med sin största sponsor. Men först ett stort tack till dig som stödjer dekonstruktiv kritik. Särskilt dig som prenumererar på dekonstruktiv kritik via Patreon. Du får avsnitten två dagar före alla andra och slipper därtill de irriterande reklampauserna. Jag vill även rikta ett stort tack till dig som inte är Patreon men bidrar ändå via Paypal, med Bitcoin eller på Swish 0768-943737. 0768-943737. Min bok Det här är en svensk tiger finns till salu på hemsidan aronflam.com under fliken shop. Och Älskade Public Service är för tillfället slutsåld som pappersbok. E-boken kan du ladda ner från min hemsida. När du köper den där kommer du alltså till en sida där du får en länk som gör att du kan ladda ner filen. Och vill du stötta projektet att göra Älskade Public Service till en ljudbok går det bra att swisha 0768 och skriv Älskade Public Service i meddelandet. Jag har känt Viktor Klemming i många år nu. Senast jag jobbade med honom var faktiskt i hans egen podd, Oskyddat Samtal, där jag debatterade Israel-Palestina-frågan med en kille som heter Liam. Hur det gick tycker jag att du ska ta reda på själv genom att titta på debatten. Du hittar som vanligt länk till den på aronflam.com i beskrivningen av det här avsnittet. Viktor har arbetat med humor i tio år. Han har framförallt gjort sig ett namn med sketcher på Youtube inom den för mig tidigare obekanta humorkategorin fotbollsparodier. Jag började intressera mig på riktigt först när han breddade sin repertoar för några år sedan. Nu är jag något av ett fan. Hans valfilmer från förra valet är små pärlor till politisk satir. Det verkar som att jag inte är ensam om att uppskatta dem heller. De har nämligen intresserat både Sverigedemokraterna och Kalla Fakta på TV4. Något som resulterat i att Viktor nu står utan en av sina större inkomstkällor. Något jag gläds över efter att ha tvingats genomlida TV4s Kalla Fakta inför den här intervjun. Det är ju bara löjligt att SD förnekar sitt samröre med Riks. Det är som att vänstern skulle förneka att Public Service är deras kanal. Med de orden presenterar jag Viktor Klemming. Njut. Hjärtligt välkommen till Dekonstruktiv kritik ska du vara, Kapten Klänning. Ja, tack så mycket. Du har hört det förut, eller hur? Ja, skojar <laughs> du? Är det så? Ja, men tänk dig när man var lagkapten i fotboll. Jaha, liksom. <laughs> du har spelat fotboll själv. Det är inte någonting du bara driver med? <laughs> Nej, jag spelar fortfarande fotboll. Spelar fortfarande fotboll? Men ja. du är ju en vuxen människa. Ja. Du får betalt för det? Nej. Nej. Jag är i två divisioner under det. Men vi är på väg upp i division 3. Jaha, du, du, <laughs> du har ambition att få betalt för det? Alltså, Jag kan inte låta bli att erkänna att det fortfarande är någon form av dröm, ja. men det kommer ju inte hända. Men, eh, man måste jobba. Så du rostar mm. fotbollen, för det har du gjort I... väldigt mycket som komiker på din egen Youtube-kanal, mm. av kärlek? Oh, av sjuka. Oh. Jag gör ju parodi på alla proffs okay. som jag inte blev. Du vet. Ah, jag Ja, På för grund av skador, alltså, såklart. På grund av skador, <laughs> ja. Precis. Och det var roligt, därför att det är en sån där sak som fotbollsintresserade killar säger till varandra. Yeah. Ja Och Det är en klyscha. Liksom. Ja, och alla nickar ju bara med. Liksom. Det är klart. Eh, exakt. Eh, det, det är någonting jag inte upplevt, för jag har aldrig intresserat mig på det här sättet för någons fotbollskarriär förut. <laughs> Jag, jag satt bredvid någon, någon Patrik på en fotbollsmatch. Jag har varit på en fotbollsmatch. Mm. Det var någon sorts kvalmatch eller semifinal ja. på, i Solna mellan Sverige och Holland. Jaha, var det när vi vann 3-2? Ja, precis. Nej, exakt. Vad cool. Och så satt du bredvid Patrik Andersson, kanske? Ja, precis. Nä, så Men jag, men jag visste ju inte vem han var. <laughs> Så jag frågade vad han gjorde han sa <laughs> att han jobbade med fastigheter. <laughs> nej, sant! Ja. <laughs> oh, jag mycket, vad vilka det var. Han jobbade väl med fastigheter? Jo, exakt. Ja. Antagligen. Så vi pratade lite om det och så frågade han vad jag gjorde. Mm. Och Jag pratade lite om det. Att jag skämtar, säljer skratt. Liksom. Det är en sorglig värld. Liksom. Det var Martin Sonneby faktiskt som tog med mig på den här matchen. För Jag hade ja, aldrig ja. varit på en. Och det här var innan han... liksom... Jag tänkte just på det. Ni började hata mig. Goda intensivt. vänner nu, verkligen. <laughs> <laughs> eh, nej, men Vi har ju inte någon sorts relation. Nej. Mm. Eh, vilket jag tror beror mest på Martin. All right. mm. Så Det är liksom ingenting vi behöver gå in på, utan du får fråga Martin helt enkelt. Om yeah. vad som är fel på hans inställning till mig. Okay. Eh, men det är inte därför du är här, Victor Klemming. Nej. Utan du är ju här därför att du har blivit cancellerad. Ja, just <laughs> det. Igen? Ja, ja, verkligen. Det är det som är så... Ja, det är inte första gången. Nej, men Nej. det är kanske är kul att folk ändå kanske reagerar lite. För att, eh, jag, jag, vi varit lite chockade, framförallt allt jag och Filip som har samarbetat länge, att, det, att någon bryr sig helt plötsligt. Men det kanske är för att de men... tycker att det var så oskyldigt. Ja, kan du berätta vad det är som extra. har hänt? Liksom? Ja, visst. Eh, ja, men jag jag kommer ju, ska vi tänka här, från... Eh, alltså, jag vet inte ens om jag vill, vill trasha dem, för jag gillar egentligen honom. Han fick väl bara order uppifrån. Men om vi säger ett företag, då. Som har, eh, som, alltså, som har sponsrat mig i, i tio års tid nästan. Vilket företag som helst. Det skulle kunna vara liksom en bank i Törnum. Alltså, det, det eh, vilket det alltså är? En bank eh, i Törnum. På vilket företag som helst det, ja. det, det vet ju inte <laughs> ens, Jag tänker inte hur många sponsorer Nej. jag har haft. Eller vad lite jag har haft. Ja. Det är också så här, om man känner mig så har jag typ haft en sponsor. <laughs> det är också det som är så Det är så enkelt. Då. Men min poäng är bara att, att, att de har varit återkommande sen, nästan varje år i princip. Tror Kanske faktiskt. Kanske med en oftare. Jag, för, för jag var, Ja, så, så var det så att eh, de bad mig när Kalla Fakta avsnitt 2 sändes. Och de var riktigt snabba. Eh, det var väl bara Mustafa Panshiri, någon kompis till, något fan som hade hunnit skriva innan dem att du är med i Kalla Fakta. Liksom. Och då var det ju så att ett SD-styrt eh, ja, konto då, eh, på TikTok hade ju... Det har säkert hänt dig också att, att konton snor eh, grejer, kanske. Eh, det vet jag inte. Nej. Det är så många som har blockat mig, så jag har ingen aning om vad folk sysslar med. Jag menar bara att det är en sån här otroligt klassisk grej som jag bara vet, till exempel att en Slip Productions, det är liksom, de, de blir så otroligt arga. Det här när de stjäl. De laddar ju ner ens konst olagligt, och så laddar de upp sina konton. Varför gör de det? Varför, varför delar de inte bara? Det är ju som ja, jag gör. Exakt. Det är ju det man vill. Det är ju det som delningsfunktionen jag... är till för. Ja, men Jag kan förklara varför i och för sig, och det kanske du redan vet, men det är ju för att själv få... Då är det du som står som utgivare och du får ju följarna, liksom, antar jag. Och, och framför du vet, såna här humorsidor är ju de experterna på det. Alltså någon, någon incel som har en kanske, sida som heter typ eh, Svea Rikes Humor, kanske, på Facebook. Den är väl ganska stor. eller du Det finns alla möjliga humorsidor. Och så de bara snor ju... Våra, vi komiker, våra grejer. Liksom, och laddar upp på Facebook. Jag, och så. jag tror inte det är så många som snor mina grejer. Tror du det? Jag kom på att du kanske inte gör så mycket sketcher. Det är väl vi som gör... Jag gör ju stand-up. Exakt. Och uh, kanske och inte ens... Uh, ja. ja. exakt. Nej, men så, så I menar, den bara att, mån det finns film av mig. Liksom. Ja. Och det som Kalla fakta gjorde, väl, som var det dumma, var väl att det liksom, när de rullade lite exempel från det, det, trollkonton. Liksom. Så, så dök jag upp då som, som moderat. Det var då min, ett klipp från min moderatparodi när jag gjorde parodier för två år sedan till valet, för alla, alla partier. Eh, och så stod det liksom så här... Ur SDs trollfabrik. Eh, och så är det jag. Och då så, eh, skrev ju det här företaget att eh, du måste ta bort alla våra samarbeten. Liksom. Och eh, ja, vi, såklart då, att vi inte och kommer komma här, med. Det här företaget sponsrar ju dig eh, därför att du kommer från Törnum. Oh, eh, Vad jo, men jag tror också Var va, va kommer du ifrån? Eh, Grebbestad. Grebbestad. Mm. Okej. Okay. Oh, och de... du är lite bygdens son. Liksom. Så det här är deras kulturgärning? Oj, så nu är jag deras troll. <laughs> ja, men verkligen. Exakt så. Eh, eh, exakt så är det ju. Mm. Ja, och, eh, och du har inte jobbat för SD? Nej, det är ju det som är grejen. Det, det är ju som jag skojar. Sig, liksom. De har ju inte ens gett mig det, det minsta man kan göra om man snor eh, klipp är ju att det är, i alla fall skriva att det kommer från Aron Flam. Liksom, mm. eh, Cred-shoutout. Mm. Och steg två skulle vara att man delar. Och det Eller steg, tre... ja, steg ett det är att man delar. Ja, Vilket är vad delningsfunktionen ja. är till för. Absolut. Ja. Och så menar jag bara att... Steg två är att du tar den långa omvägen där du laddar ner ja. någon annans material ja. och laddar upp det som ditt eget. Ja. Ja. Men Det här är bara för att jag är så trött på det. I början var jag jättearg och rosenrasande när såna här grejer hände. Men de, de svarar ju bara. De liksom, det är ju verkligen troll. Och de menar inte bara SD-konton, utan det kan vara vem som helst. Det var, det liksom var en komiker som snodde mitt klipp. Alltså en TikTokare med typ 200 000 följare som jag. Mm. Liksom, som, som så här, du vet, de håller på, TikTok är ju värst med det här, och det här var ju också TikTok. De, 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 han han liksom tog min du vet, värnpliktsparodi, vet alltså nu ska vi in i värnplikten. Så jag om det. Ja, liksom om vi... Jag känner inte till din värnpliktsparodi. Nej, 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 jag, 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 bara, det finns... jag har gjort research, men du har gjort väldigt mycket sketcher. Ja, de är, det är väldigt en... långa. 450, till ja, men... stor del obegripliga. De börjar bli kortare och begripligare. Ska jag, men... <laughs> <laughs> Fan, jag blir rosad här. Men de, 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 eh, vad skulle men jag de säga? De handlar ju alla om fotboll. Jag kan ja, ju väldigt lite det mycket, om fotboll. Mycket fotboll. Ja. Ja. Men man är lite nischad där har men sen Så ja. gjorde du, sen, alltså, så här har jag sett dig. Först så gör du de här för mig obegripliga sketcherna om fotboll. Eh, mm. Som jag har varit med i en. Ja, så. till och med. Ja. Eh, vilket, och jag såg om den i morse precis innan du kom hit. Och jag mm. förstår den fortfarande inte. <laughs> jag, bara, liksom, är... varför, alltså, jag förstår vissa av ordvitsarna fattar men, ja, jag Men jag sen var jag varför det. jag är med. Nej, men det är, också, det är, det det är det. helt obegripligt. Det är det som jag skämtet i och för sig då. Att det är obegripligt? Du kommer fel. Liksom. Du vill snacka politik när alla snackar fotboll. Det är ju lite så. Det blir dumt. Det blir ah, okay. fel. Det blir... Som det brukar vara i mitt liv. Mm. Och ja. så blir Du, du skjuten också, eller Ja, jag blev skjuten. Men det, det gjorde du snyggt, tycker jag. Och tack. Bra inlevelse. På riktigt. Ja, nej, ja. Men, och många tyckte ju faktiskt att, kommenterade att det var väldigt kul att du dök upp. Men, men, ja, jag tänkte bara säga, så han liksom mimade min sketch, eller du vet, mitt manus, men han gjorde sketchen. <laughs> så... Och så har jag en, en färgserie som heter så här, Vilken färg är du på, om är en idioter? Och så kommenterade jag så här liksom, ja om du ska sno skämt och inte skriva egna så tror jag inte det kommer att gå så bra för dig. Och Om du gör det kan du i alla fall säga att det är mina skämt? Här, snälla. Ja. Och då kommenterade han bara, men var inte så blå. Så, alltså, det, det är de svaren man, man får. Liksom. Blå? Ja, var inte som färgen blå som är så noggrann och pedant. Liksom. Ja, helt enkelt. Så, som okay. du är ju färgen blå och jag är väl gul. Då, om man ska. Oguliga. Snacka sedovetenskap. Flum. Dum huvudet, säga. Kreativ och eh, pratig. Jag avbryter ju dig hela tiden. Jag jag Okej. Okay, och höra. jag är inte kreativ. <laughs> Eller pratig. <laughs> man kan vara. <man> <laughs> ja. Ja, ja. Vem är det som blir roastad här egentligen? <laughs> det kanske, eh, kanske. Men, <clears throat> men så du var med i Kalla faktas granskning mm. av SDs trollfabrik. Just det. Såg du själv programmet? Ja. Vad tyckte du om det? då? Jag såg Första det hade jag ju sett innan. då. Och då skrattade jag ganska mycket åt den här intervjun med Wallerstein och eh, han som har programmet. när han ska liksom, eh, Wallerstein blir om, ber om exempel ju på vad är disinformationen då han klagar oss för. Ja. Och han lyfter bara humorklipp. Liksom. Mm. Eh, det här är ju lögn, för så här ser det inte ut i Malmö. Det är inte levande dockor som går runt. Nu är det fler som har redan <laughs> gjort det skämtet, men det är ju det sjukaste exemplet. När han har ett South Park klipp ja. eller det är ju, Sapoks film Team America, tror jag. Ja. Som är med dockor. <laughs> alltså, arabiska dockor. Liksom. Och han är ju seriös. Det, det är som att hela hans premiss... Det är bara att han inte har humor. Ja. Det är det som är... Det är det som är det riktigt roliga. Alltså, när jag blev åtalad, ja. eh, då ville ju åklagaren visa vilken klandervärd person jag var. Mm. Och Då tog han exempel på saker jag har skrivit på Twitter. Och så läste han det. Och han var liksom... David Ludvigsson tror jag han hette. Han var väldigt robotlik den här mm. mannen. Han var liksom... Blå? Ja, han var blå. Han var väldigt blå. Han var liksom... Det var liksom grå kostym, grå slips, <laughs> kanske grå skjorta. Grått ansikte. <laughs> säkerligen grått hår. Allt var liksom grått. Mm. Och så så här väldigt rakt och smalt. Yes. Ja. Och så, så liksom ställer han sig upp och så läser. han, Det här är bland annat en sak som eh, Flam har skrivit på Twitter. Och så läser han. Liksom, <laughs> Det bästa man kan göra för klimatet är att inte skaffa barn, särskilt om man heter Malena Ernman. Ja, <laughs> just det. <kom jag> <laughs> oh. Ja, och det blir ju roligare. Ja, exakt. exakt. Verkligen. <laughs> för det är människor som tar humor på väldigt stort allvar. Ja. Men då bara satt jag där och tänkte. Och eftersom du frågade vad jag tyckte om programmet. Då var det till att jag tänkte att det här kunde lika gärna jag dykt upp. Liksom. Ja. Det här, är jag, här kunde jag ha varit ett och, och sen kom jag i andra avsnittet. <laughs> bara, då fick jag reda på det redan innan, så det blev ingen surprise. Jag bara väntade på det. Och, eh, min kompis, eh, som är journalist, eh, Oliver Dagno, mejlade ju TV4 och fick svar just angående mig där. Att, det här gjorde ni väl inte så snyggt, liksom. Och då svarade de, att de alltså bara för att de, deras sida här ska komma, så de tyckte att de förtydligade att SD snodde klipp. Att det var en del av hela anklagelsen. Men då kan jag väl känna att uppenbarligen så var inte det tydligt nog. Och just den där texten som går samtidigt som mitt klipp. Att det, liksom, alltså, ja, det, det var ju från deras trollfabrik. Ja. Så att de fuckar mig lite just med min enda sponsor. <laughs> Helt enkelt. Så du hatar TV4 nu? Alltså, jag försöker inte bli bitter. Jag jobbar hårt <laughs> på det. Alltså, för jag, efter att ha sett de här fyra delarna, mm. eh, som jag alltså såg på grund av dig Aha. Annars hade jag inte sett dem. Nej. Jag, har jag, tycker... lite, jag har lite svårt för TV4 just nu. Mm. Eh, därför att jag tycker att eh, alla partier ska granskas, såklart. Mm. Ja. Inga konstigheter. Eh, men det här kunde de ha klarat av på ett program. Ja, det med. Är... Eller? Det har jag bara sett två, och jag. ja. Och sen, är det inte lite boomer att anklaga folk för att ha fler konton än ett? Ja. Alltså, jag är ju boomer. Men jag frågar dig. <laughs> Ja, det, jag har frågat mig själv det hela veckan. för att eh, Det verkar vara den största anklagelsen som till och med många kan hålla med om. Som sådär, kanske till och med inte är, är så hatiska mot SD. Att säga ja, att de kunde ju vara transparenta eller vad de säger. Eh, det är inget du håller med om? Att det var fult att alltså, låtsas vara en människor Det jag tycker är så här Nummer ett. Det är ju lite märkligt att avslöjandet är att en YouTube-kanal startad av en person som jobbar för SD med människor anställda som jobbar för SD eh, har en koppling till SD, är ju kanske inte den största nyheten. Det är därför jag tänker att mm. det hade du klarat av på ett program, mm. om det är så att de förnekar, vilket de gör. Ja, det är ju lite ja. det, framför allt. Men, men, men det roliga är ju att i första programmet så tar TV4 själva upp vad som är det faktiska problemet. Mm. Och sen... Tänker de inte mer på det, utan det är bara en sak de förklarar för tittarna. Vilket är en av mina gamla käpphästar, nämligen partistöd. För de, för de säger ju så här: partierna har partistöd, SD använder sitt partistöd för propaganda. Mm. Ja, och då är grejen med partistöd, att det infördes för att partierna skulle kunna använda det för propaganda. Ja. Det var därför partistödet infördes. Jag är ju emot partistöd. Jag tycker inget parti borde ha partistöd. Nej. Det borde bara vara medlemsavgifter. Det borde finnas ett, ett maxtak på medlemsavgifter. Allt måste redovisas öppet. Partier får inte ta emot gåvor större än 10 000. Och inte fler från samma person. Okej. Okay. Jag kan hålla med om att... Jag vet inte varför man ska nej, men, ha partistöd eh, i alla Partistöd har ju gjort partierna mer beroende av staten än sina mm. medlemmar. Mm. Det vill säga sina väljare. Mm. Mm. Så eh, det är liksom principiellt skitdumt att ha partistöd. Ah. Sen är det ju också jättekonstigt att SD då anklagas av TV4 för att använda det för propaganda. När det var avsikten med partistödet. Ja. Som om de inte visste det. Ja. Som om inte alla på den där redaktionen inte lyssnat på alla mina avsnitt och läst boken Älskade Public Service 70 gånger per avsnitt respektive bok. Mm -hmm. Det är jag ja. övertygad om att de har. Det är bara jag som har. <laughs> men, men det är ju urlöjligt. Sen är det ju lite typiskt att TV4 väljer att granska just SD. Ja, han verkade mm. verkligen ha en personlig vendetta. Det kände han ju också. Liksom att det var ju, han skulle nästan hämnas och kolla upp det här för att han hade fått hat. Det kan inte vara så här många personer som inte håller med i mina åsikter, ungefär. Det var ju lite grann också så här. Varför han gjorde det? Men, men är det en svensk grej med partistöd? Vet du det? Är det uh, nej, men alltså... det finns säkert i andra diktaturer. <laughs> ja, men är det så, men typ? i fria länder? Ja, Nej, det tycker jag inte att man ska ha. Nej, men har de? Vet du det? är England, USA, vad vet jag? Jag tyst. vet inte. Men i, när, när jag pratade med Brendan O'Neill om det, som skriver för Spike, och eh, pratade om att vi hade partistöd. Men liksom, han bara, så här, men hur, varför uppstår det så få nya partier? Sa, men vi har partistöd och det är jättesvårt att komma upp till den, Just. Liksom, in i riksdagen, så att du får partistöd. Och, och han bara, då partistöd? Han blev helt förskräckt. Ja, så jag har svårt att tro att det är så. Och 4 spärren tycker du den ska bort också? Nej, men Man kan ju ha en spärr. I Israel har de ju en jättelåg spärr. Mm -hmm. så där kommer, det liksom uppstår nya partier hela tiden. Mm -hmm. alltså att hålla reda på israelisk politik är i princip fucking omöjligt. Ja, jag har faktiskt försökt någon gång. Ja. Uh, så det, det är liksom folk hoppar av från partier, bildar någon nytt parti som heter ungefär mm. samma sak som det gamla partiet. liksom Israel framåt och sen har du framåt is. Det är liksom det är som en sån där sketch. Har du sett Life of Brian? Mm. Ja, men det är ju We're the Judeans people's front. Yes. No, we're the people's front of Judea. Okej okay. So where is the front of the people of Judea? Oh, he's sitting over there. <laughs> oh. Så är det fortfarande. Oh, ja, exakt. Så är det fortfarande. Right. Mm. Och, och att, de, då, att de gör det då, lite dolt, då, eh, det har du inte något problem med heller? Jo, ja, men det, alltså, så här är det ju. att Det är ju urlöjligt på ett sätt att mm. de gör det dolt. Eh, därför att alla vet ju redan att det är så här eh, Alla som har intresserat sig för saken vet i alla fall. Oh. Om man sätter sig och googlar i mer än fem minuter så får man reda på det. Oh. Ja, eh, därför att om inte annat så kommer ju Dagens ETCs artikel upp. Och sen eh, googlar du på fler så kommer sossarnas från 2018 upp. Just det. Ja, uh -huh. Som TV4 valde att inte göra en uppföljning på. Vi får också tänka så, här, Kalla Fakta har alltså sänt fyra avsnitt om det här. Mm. De får ju en budget per säsong. Mm. Och så, så får de tänka såhär, ah, okej, okay, vilka är de viktigaste samhällsproblemen av alla? Mm. Ja, det är det vi har att jobba liksom. Det är vi och Uppdrag granskning. Mm. Vi måste verkligen informera väljarna om de absolut viktigaste grejerna. Ska vi ta barnsoldater? Mm. Trafficking. Mm. Utbredd pedofili. Gäng. Kriminalitet. Kriminalitet, eller ska vi ta att SD använder en del av sitt partistöd till det det är avsett för? Och de valde det senare. <laughs> det kul, kul formulering. Ja. <laughs> ja, alltså jag säger liksom inte, alltså det är fortfarande så att jag tycker att alla ska granskas. Men Jaja. det är ju typiskt att det blev just SD. Mm. Och det är ju typiskt att så här, fyra avsnitt, seriöst. Mm. Ja. Mm. Okej, okay, jag fattar. Han lade nio månader av sitt liv just. på att låtsas vara konservativ, vilket innebar att han behövde ha väst. <laughs> ja, exakt. Han behövde kamma håret, eller vad han gjorde det <laughs> ja. Och Jag förstår att om man har haft väst i nio månader, då är man ju liksom lite bitter. Ja. Helt enkelt. Just. Just. Man mår inte helt okej. Okay. Men... bara. Ehm, mm? ja, apropå den sketchen vi gjorde. Eh, det... Den som var med? Eh, som du var med i. bara wow. Apropå att gå tillbaka till den. Alltså en allsvensk parodi 2020, tror jag. Men den var då, väl inte med på Kalla fakta? Nej jag, nej, nej, jag bara tänkte bara nämna det. Det är ett kul exempel. för Då fick jag så här 100 000 att göra den sketchen, eh, faktiskt av ett spelbolag. Var det mina pengar? Ja. Men ja. du... du... Du, du, du förhandlade inte så hårt? Liksom. Nej, tydligen inte. <laughs> men, men, och så gjorde jag den. Och då skulle jag bara säga att när jag släppte den skulle jag få 100 000 till. Mm. För att på slutet, eller vart det var, att göra reklam för dem. Att man, om man vill betta på Allsvenskan kan man ju gå in där. Mm. Och då när, det var väl Malmöfansen som började skjuta eller hur det var. Eller alla. Och eftersom, ja, vi, drev, vi drev med skjutningarna i det där. Fotbollsfansen har börjat, mm. och, då... Eh, vill de ju inte vara med på den längre. så Då fick jag ta bort dem. Så var som ett exempel på att det här... Så det hade inte ens med mig att göra, utan det hade bara att göra med att du mm. sköt folk? Ja, exakt. Eller vi. Mm. Eh, jag sköt dig. Det ja. eh, är ingen ny grej för mig. Men det är också så här, det, det, det hela tiden är så idiotiskt och ängsligt. Eller hur? För att den videon, eh, oavsett vad du tycker, den har ju liksom nästan en en och halv miljon visningar. Vilket är tittare som de gick miste om. Då. Mm. Och det var inget hat eh, på alls och eh, de blev av med 100 000. <laughs> på ingenting. För att de bara är rädda för jag vet inte, drev från några få arga, kränkta. Ja. Och det är ju lite samma med att det här företaget nu också bara gör en tror jag, bara förlust. Liksom. Det är bara korkat. det är bara de, Jag tror alla verkar fatta att, att jag inte jobbar för SD. Liksom. Uh, ja, men sen så gjorde du ju misstaget när du skulle mm. krishantera här. Just det, just det. Mm, att du spelade in en nästan timmes lång sketch med Riks egen clown, Marcus Allard. Smart. <laughs> Krishantering, ja. ja. Jag skulle behöva en sån här manager eller något där. Just det. Ja, och det. så då, är, vad som händer är alltså att uh, du är med i Kalla Faktas granskning mm. som ett av de här trollen. Mm, typ. ja. Du har gjort en sketch för Jimmy på direkta order från Jimmy i princip. Eh, som har som en bat till dig. Han lyfter. <här> och du, så ser du signalen ja, i himlen och så bara tar du liksom det här räcket ner. Klarna och spelar in med. en ja. sketch. Ja. Eh, och sen, då ringer alla media dig. Mm. Och du hanterar det som ett proffs. Från en äldre komiker till en annan. Oh. Yngre komiker. Att eh, verkligen bra. Du ställer upp på allt. Ja, men det var det som jag tänkte. Ja, och säger din mening. Mm. Ja. Och eh, sen så direkt efter det så lägger du på luren och i, med i Riks. Men det var just det jag tänkte att, att om man är emot cancel culture och den här ängsligheten då kan man väl prata med alla. Då kan vi både, om jag är sur på att SD snor mina klipp och på att TV4 hänger ut i felaktigt så kan jag väl prata med båda om det. Det var, det var väl så jag landade liksom. Mm -hmm. alltså, men det, då är det kanske mer att man bryr sig om vad man själv står än vad andra då ska, hur andra ska uppfatta För det är klart att, att då, då är man ju tydligen SD om man, om man kan prata med alla ord Uh, ja, precis. Exakt. Och det här borde ju du vetat om. E du har gjort rasistiska sketcher så oerhört länge. Jag tror jag har slutat bry mig. Det är det som är problemet. Jag orkar inte Nej. ens försöka tydligen. Men hur länge har du hållit på nu? Tio år. Det är ju väldigt, väldigt länge. Mm. Och du kör standup också? Mm. mm. I kväll i Sundsvall. I kväll i Sundsvall. Till ja. Värmer upp för? Nej, headliner faktiskt. Är du headliner? Mm. Hur länge ska du stå på scen? 30 då. Okej. Eller 20 till 30. Men då det? måste du vara rolig. Ju. Jag vet, det är ju värsta pressen. Ja. Ja. Det är ett problem. Alltså. Ja, problem. Ja. Ja. Okej, okay, så tio år. Mm. Mm. Och Sketcherna måste jag säga, har ju blivit avgjort kortare. Vilket ja. är bättre? Ja, ja, ja själv? Självklart. Mycket bättre. Jo, men Jag, jag lyssnar på kritiker. Och, eh, vi har båda vunnit kommer Comedy också. Aha. Apropå oss. Okej. Okay. Mm. Ja, Det, det förtar det. ju lite av äran från min seger. <laughs> men, eh, ja, det, men det kanske ligger något i att du, du krigade mot så här, Jonathan Unge och alla möjliga. Och, och jag kanske bara lallades som inte Vilka andra var med kör. det året? Ja, som... exakt. Ja, det var ju bara jag. Var... <laughs> Jaha, ja. det var ju inte ens någon annan med? Ja, det, jag jo, det är klart det var. Det var ju både semifinaler och allt möjligt. men... Okay. Jag vet inte, Det är väl ingen som kanske har blivit så... Såna... Det hade ju varit sjukt. Du marscherade ju, in, ingen annan Nej, hade anmält sig, du vann. Vi har båda vunnit <laughs> ja, exakt, men det, det har jag gjort en gång i, i vattenskid, slalom, U21-SM. Nej, i DM. Då var det bara jag. <laughs> I DM? Vad är Liten sport. Det, då är det distriktsmästerskap, uh -huh. Västra Götaland. Okej, okay, då var det bara du. Då var jag bäst. Ensam. Grattis. Det är, är det också en gammal barndomsdröm? Eh, alltså, farsan var ju bland de bästa i Sverige på det. Och jag kom inte så mycket längre än där. I den, den sporten? Jag vet inte. Det är en väldigt uh, säsongsbaserat. Han drog ju liksom till Florida och sånt på vintern och körde. Och Det har inte riktigt jag satsat på. Okay, om... svårt att åka i Sverige på vintern. Jag förstår. Så, men uh, In... släpad efter en båt på en bräda? Ja, eller två bräder. Inte jättemycket pengar eller kanske. Nej. Väldigt och, liten. Och eh, om det inte var det så hade du velat framföra en svär medelst fötterna över en plan mm. av gräs? Ja. Okej. Okay. Varför tror du att däggdjur är så fascinerade av sfärer av, i olika former? Ja, men herregud. Alltså fotboll är väl verkligen ett jaktlag som, som jagar tillsammans i flock. Det är väl väldigt primärt. och Även om man inte får vara med så kan man stå på läktaren och skrika och sjunga. Det blir nästan så här Jag läste en bok om att fotboll är som ersättning till religion. Det handlar om det och otroligt många liknelser. Då, till och med salmer. och Den låten spelade de när jag var på den där matchen. Football is my religion, ja, eller our religion, eller någonting sånt. En teknolåta av något slag. Mm, det. Mm. Så mm. det stämmer väl. Det är ett substitut för krig. Ja, och det var faktiskt en fråga jag hade till dig. Mm. Jättebra att vi kom in på det. för ju Du är ju individualist, säger du. Mm. Och Hur kan man ens vara det om man är däggdjuret, flockdjuret, homo sapiens? Nej, men är Det ensam? är inga problem. För att? Eh, därför att... Eh, tänk så här. Eh, människan är... Eh, ett flockdjur. Vilket betyder att vi är kollektiv. Mm. Mm. Men det är inte samma sak som att vara kollektivist. Därför att vara ett kollektiv är en sak. Men vad styrs kollektivet av för mm -hmm. typ av principer? Styrs det av principer som är kollektivistiska? Det är hierarkiskt. Vad eh, är det det du menar? Ja fast... Eh, ja, så här Det finns, som jag ser det, två typer av kollektivism. Det finns hierarkisk kollektivism. Och då är det Liksom, olika strator. Så du kan tänka ett feodalt samhälle. Kung, mm. Mm. adel, borgare, arbetare, eh, tras, proletariat mm. Eller så kan du ha ett försök till egalitär kollektivism. Alltså, socialistiska idéer. Eh, som ska vara så jämnt som möjligt. Som ett plan. Eh, så, eh, då ska alla vara så lika som möjligt. Men någon måste ju ta besluten. Och då blir det ju ofta så att en eller ett fåtal får ta alla beslut. Så då blir de väldigt mycket högt över alla andra. Och i de här två grupperna av kollektivister, för jag tror att människan är naturligt den ena eller andra sortens kollektivist. Mm. Så föds det ibland individer. Människor med egna tankar och idéer. Och för att de inte ska bli dödade måste de hitta på någon sorts funktion till sig själv. Mm. Som till exempel shaman. Det är ju en bra funktion. För då får du ju vara konstig och mm. ha fjädrar på huvudet. Och äta mm. konstiga bär som ingen annan vill ha. Mm. Eh, därför att de är lite giftiga. Mm. Men också lite roliga. Mm. Ja. Eh, så, eh, och, och eh, I den moderna eran så har vi ju då, eh, konstruerat ett system med individer. För att de här grupperna av kollektivister inte ska slå ihjäl varandra med jämna mellanrum. Och oss i processen. Mm. Och det är den liberala västerländska demokratin, där alla har rättigheter och individen är den minsta minoriteten. Mm. Så den har rättigheterna. Vilket innebär att du får personligt ansvar för dina handlingar. Mm. Så du kan inte skylla på grupptryck, eller ödet, eller gudarna, eller vädret. Utan det är du som är ansvarig. Och så ska vi då bestämma att de här två stora grupperna av kollektivister byter makt med jämna mellanrum, utan att slå ihjäl varandra. Mm. Det. Så det beror på vilka principer som styr. Mm. Och har du yttrandefrihet och äganderätt, då har du de två beståndsdelar som krävs för att individer ska skapas. Eller du ska maximera individualismen i flocken. Det. Och det är av den här enkla anledningen, därför att om du kan säga vad du vill, i princip, då uttrycker ju du dig själv. Så det skapar individualism i dig. Mm. Därför att du formulerar dina egna tankar och känslor. Mm. Du sätter ord på dem. Och ägande är också väldigt viktigt. Eh, därför att det första och viktigaste du äger är dig själv. Så att ingen annan kan äga dig. Det är mm. ju också individualistiskt. Då, eh, på det sättet, genom ägande, så separerar man en sak från en annan sak. Mm. Så om du säger att jag äger mig, och jag äger den här stenen, och den här grottan, och den här fällen, som jag täcker mitt kön och mm. min, min stjärt med. Mm. Ja, det är mina prylar. Jag har skaffat de prylarna. Jag har hittat grottan, jag har släpat hit stenen, jag dödade björnen, mm. och garvade skinnet. Så nu har jag på mig det. För att visa hur cool jag är. Mm. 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 Det har ju individualiserat dig. Mm. Det är ditt hem, det är din sten, det är ditt skinn. Så du har karvat bort de delarna från all annan natur. Mm. Ja och gjort det till en del av dig. Mm. Så det är också en individualiserande rättighet. Det är så jag ser det. Just det. Och då är det lite grann det med att vissa har då genetiskt anlag för att vara lite mer så ja, individualistiska. Ja, lagda. Och, jag, antar, jag antar det. Jag har inga som helst belägg för det. Jag har bara gått och tänkt på det här väldigt länge och mycket. Ja. Och jag har kommit fram till att det, det måste vara så. Och sen, så men, men om du har de här Principerna för gruppen. Om du säger så här, ja, men vi har flodguden är vår gud. Mm. och Flodguden har sagt att alla får säga vad de vill. Och alla eh, som hittar en sten, det är deras sten. Han har donerat alla stenar till den som hittar stenen. Liksom. Ja, men då har du ju eh, lagar för den här flocken. Mm. Och de här lagarna kommer ju att fostra individualism. Mm. Men om du har lagar som säger, allt du gör, det ska du ge till alla andra i stammen. Mm. och det är stammen som bestämmer vad allt du gör, eh, hur mycket av det som du ska få. Just det. Då fostrar du en helt annan typ av mentalitet. Just det, och, då och då får du ett helt annat utfall. Eh, så det är så jag ser på saken. Ja, att det blir liksom mindre bråk, faktiskt, än att eh, vara kollektivistiska. Då blir det mer grupp mot grupp. Och eh, ja, men, alltså, precis, om du är kollektivistisk så är du ju inte en egen individ. Utan riktiga kollektivister knyter ju dig till din grupp. Mm. Ja. Så det, om det blir mer eller mindre bråk, det tror jag har att göra med hur tydliga regler man har för att hantera bråk. Mm, så det, det kan du reglera på massa olika sätt. För Jag har en följdfråga. Där, för jag tror lite på det, Nej, men själv att, det kan, att vi är väldigt olika genetiskt. Alltså ja, du och jag, ja. Ja, och mm. alla. då att vi, alltså, där, Om man pratar om antropologi, så kan man också prata om att vissa har liksom lite jägar eller krigare eller präster eller liksom, och det är med arketyper och sådär. Och Då hade jag bara fråga hur du ser på det, för att jag har tänkt på det att jag tror till exempel att du och jag är väldigt individualistiskt lagda. Liksom. Och, eh, hur, hur kan det vara så att i ett superindividualistiskt samhälle som idag så mår många som inte har det riktigt eh, ganska dåligt? Jag tänker på psykisk ohälsa och, mm -hmm. och sådär. Alltså det har ju nyligen kommit ut ytterligare eh, undersökningar som visar, eh, hur ska man uttrycka det här, mm. att människor som tror på social rättvisa, alltså social justice, mm -hmm. Det finns en stark korrelation med psykisk ohälsa. Mm, det är Därför att det har med offerskap att göra. Så de mm -hmm. har hittat en ideologi eh, som ger dem en ursäkt för deras personliga svagheter. Mm. Trump, liksom. Att the, the, the left aren't happy. Uh, ja, nej. Det är, så... <laughs> så kan man ju se det. Alltså, mm. Även innan Trump så kan man ju säga... Det, det här är ju inte någonting som vänstermänniskor håller med om. De skulle ju säga solidaritet är deras mm. drivkraft. Men jag anser att hela vänstern, den moderna vänstern bygger ju på dödssynden och de avund. De är ju avundsjuka på människor som har det bättre. De säger att de vill göra det bättre för de som har det sämre. Men det är för att de ser det hela som ett nollsummespel. Det vill säga att om någon har det bättre så måste vi ha det sämre. Mm. Och om vi har det sämre så måste det vara mm. dens fel. Den som har det bättre. Att vi har det så dåligt. Medan sanningen är eh, annorlunda. Alltså, De hade kunnat ha en ideologi som inte hatade rika utan gick ut på att älska fattiga. Mm. Då hade de fått ett annat utfall än vad man faktiskt får om man tillämpar socialismen. För att det finns ju i princip inga lyckade exempel på det. Mm. Om man inte då tar upp, vilket de alltid gör, eh, Kerala i Indien som då är demokratiskt och har valt att vara vänster. Mm. Eh, men ja... Uh, Jurin är fortfarande ute och överlägger om huruvida det kommer gå bra eller inte, skulle jag säga. Mm. Mm. Men, men, men jag har tänkt på det, att för, för Vänstern idag i alla fall gillar inte så mycket att prata om biologi eller eller så eller könsskillnader. Eller, eller men, men jag har tänkt på att det skulle vara ett ganska vettigt argument egentligen som de kunde använt mer. Alltså, Eh, mot, alltså, eller för, omfördelningspolitik för, för och, och sådär. Att, liksom, att vi föds väldigt... Det är väl DNA, vad heter det, IQ. Alltså att, att, eh, att det är ett eh, lotteri redan från början. Alltså, utöver det här med arv och, och att vissa föds rika så föds vi också med olika förutsättningar. och, och Bara därför så ska man kanske ha eh, lite vänsterpolitik. Liksom. Är... Ja, men De gillar ju inte att Nej. prata om arv, för det går inte Nej. att påverka så lätt. Nej. Eh, så de pratar hellre om miljö som mm. de tror går att påverka. Mm. Och så har det väl varit. Men sen så stöter de ju på problem med modern teknologi. För nu kan du ju liksom eh, göra en kossa av en tjur. Om du bara skär ballen av en tjur så blir det mm. en kossa. Och så kan du få mjölk av den. Just det. Och kalvar. Ungefär <laughs> så. Mm. Alltså, du förstår problemet? Ja. Problemet uppstår ju. Och du är ju från Grebbestad. Jag antar att ni har jättemycket kossor? Mm. Är det så? Mm. Ja. Då vet du ju att skär man ballen av en tjur, kossa. Det är så man gör kossor. <laughs> ja, det, det. Ja, och det, det här blir ju ett problem när vänstern stöter på den här typen av teknologi. Därför att då måste de ju sig i kast med det här med biologi. Finns biologi? och Då har de ju kommit fram till att nej, det gör det ju inte. Så om man bara skär av ballen på det som inte existerar. Det är ju inte ens att man skär bort något. Det finns ju inte. Eh, och sen kallar man sig kvinna, så är man kvinna. Förutsatt ja. att man är tillräckligt övertygad om att man är kvinna. Ja. Ja. För det jag var inne på med, bara här, på då, eh, med, med företag. Mm. Eh, liksom, håller du inte med om det, att de liksom, eh, lyssnar för mycket på en sån där liten eh, woke minoritet? Att de, alltså Som i mitt exempel då. Mm. Eh, men överlag, liksom att, alltså, om man ska kritisera då, en, en, om, om vänstern lider av avund, att, att högern lider av girighet. Då, att man liksom, det, det är ju verkligen mycket så, även moderaterna, man anpassar sig efter vad man tror att konsumenterna vill ha hela tiden. Mm. Att det har blivit en skev grej där, att de skriker högt och så eh, det är som att alla ger med sig på sådana idéer som vi pratar om nu. woke och så där. Jag tror absolut det. Och, eh, jag tror företag, de har väl liksom ett behov av att inte uppfattas som direkt onda. Mm. Men, och, och Den här lilla högljudda gruppen, som du kallar den, den, har ju väldigt mycket makt. Den mm. får ju komma till tals väldigt mycket i mm. media. Mm. Jag vet inte om du har varit förbi protesterna på KTH. Nej. Det har jag. Mm. Eh, det är ju inga människor. Alltså, det var väl kanske ett 20-30-tal pers som var ah, där, där. Och med de här tält, vid de här tälten. Mm. Och så har de draperat palestinska flaggor då, eh, längs med hela, eh, alla träd. Och spärrat av, i, i solidaritet med folk i Gaza. Mm. Vilket är, tycker jag, eh, rätt eh, anskrämligt att lajva Gazabo just nu. Eh, därför att Gazaborna har nog inte så kul. Uh, och de här människorna smäller upp sina tält första soldagen. Uh, <laughs> mm. Det har liksom gått månader av det här kriget, men så fort solen kommer upp och temperaturen går över 20 grader. Då bara, nu ska vi tälta. Ring Greta. Uh, Greta kommer. Hon var där. Jag såg henne. Uh, Coolt. Mm. Det var verkligen. Hon ser ut precis som på tv. Ja. Ja. Uh, so, uh, men uh, det är ju väldigt få människor. Det är min poäng. Men media var ju där, all media var ju där och intervjuade dem och gjorde en stor grej av det. Och då, när man bara ser det på media från Grebbestad, ja, då tänker man så här: herregud, hela Stockholm är övertaget av Greta och hennes anhang. Liksom. Mm. Ja, yes. Därför att uh, det ser liksom massivt ut, men det är inte massivt. Nej. Nej. Utan, uh, och det såg man ju, Melodifestivalen är ju också någon sorts indikation. Även om Varenda jude i hela Sverige röstade 20 gånger utan att titta på Eden land. Mm. Så är ju antalet judar i Sverige inte särskilt stort. Jämfört med hur många som tittar på Melodifestivalen. När du tänker på att juryn, Sveriges jury, gav noll poäng till Israel och folket gav 12. Ja, exakt. Det är en lite klassisk dissonans mellan vad kallar man det, etablissemang och folk. Ja, och i USA, alla de här vid Liguniversiteten universiteten och så det är säkert några tusen studenter över hela USA som protesterar för Hamas. Men det går 15 miljoner amerikaner på universitet. Mm -hmm. Så mm. jag tror absolut att de här företagen gör en rätt kasskalkyl av ja, det, marknaden. Det är det jag menar. är Framförallt överlag. Liksom. Och då borde det ju inte vara politiska överhuvudtaget. Eller kanske inte bry sig. Men det, kan, ja, det är väl svårt att stå emot det där ändå. Man får ja. Det är bara det nästan Nej, men Det är ju inte det. Det är ju bara att göra som jag och säga så här, your feelings are hurting my jo. thoughts, det, är, det här är min grej, så här är jag. Nu har inte jag några sponsorer alls, Nej. ska sägas. Jag... Förutom några få privatpersoner som Just donerar det. pengar. Liksom. Jag tänkte fråga om det. Ja. Hade du haft sponsorer om du fick? Det tror jag, om det hade varit en vara som passade mig. Ja, När jag var hade jag satt, sagt absolut nej. Men det är också så här, jag, jag tror ju på den fria marknaden. Mm. Om det var någon som sa så här, “Men Aron, eh, här, vi tillverkar rakblad och sömntabletter och säljer det som ett paket. Vad säger du?”. Ja, <laughs> ja exakt. Ja, men, det det. Och jag bara “Ja, men det är inte för mig. Men jag tror min målgrupp är väldigt intresserad.” ja, exakt. Eh, ja, Så det Ja, för att man kunde tänka sig att många skulle ju aldrig då komiker aldrig eller sådär göra reklam. För Vilka då... tänker du på? Ja, men ta Magnus ner tror jag har sagt så till exempel. Va? För då, då har man förstört sin credibility. Då, då, kan, man aldrig, då, då kan man alltid köpas. Fast han är ju med i en massa sammanhang där det är reklam. Han säger det inte själv, men han är med i sammanhang där som finansieras av reklam. Det är han ju. Mm. Ja. Säkert. Ah, ja, då, Men då alltså, vet jag att du då, du... han sitter i parlamentet? Det är ju reklam i parlamentet. Det är så han får sin lön. Han får ju... Lönen kommer ju från reklampengarna i programmet han spelar in. Han behöver inte mm. säga reklamen själv. Det är lite skönt. Jag har ju reklamspottar i det här från mm. Acast för de som lyssnar i allmänheten, så att säga, och inte donerar pengar Visst. eller är mm. Och Nej, jag framför inte den radioreklamen själv, vilket jag tycker är jätteskönt. För man slipper ta möten, man slipper ändra i manus. Det tar ju väldigt mycket tid allt det ja, där. Ja, det är det värsta ja. jag vet, egentligen. Och, och när man lägger ihop tiden i förhållande till pengarna. För jag har ju gjort tesknas tidigare. Mm. Då var jag ju med i reklam. Mm. Mm. Eh, och det gjorde jag inte enbart för att Soran skulle få lite extra pengar. Eller Petter för den delen. Mm. Även om det var trevligt att Petter kunde försörja sig på det. Eh, jag fick ju också pengar. Ja. Och sen så var Soran och Petter schyssta och sa såhär. Det var liksom reklam för Unionen som är ett fackförbund. Så sa de så här, men Aron, du kan ju vara den neggiga rösten i den här reklamen men vi måste få till. Typ. att Ja, Men då har jag ju sålt mig. Såklart. Just det. Men det fattar ju folk också. därför att Man säger ju det här är från vår sponsor. Mm. Mm. Just det, Om du vill ha ännu mer hat mot SVT, eller du kanske inte tycker att de gjorde rätt av andra anledningar. Men just eh, Petters mejlar han, han tog med eh, tre av mina sketcher i ett sketchprogram som är på, på SVT. Mm -hmm. ehm, då sa SVT nej till de sketcherna sa han, för att de var kränkande. Okej, okay, men han försökte? Ja, verkligen. Ja. Men jag har alltid sagt det om Petter. Han, han kan väldigt mycket om humor och har väldigt lite humor. Så han tog in tre av dina sketcher och misslyckades. Och det förstår man ju. Och ibland har SVT rätt och ibland har de fel. De har alltid haft fel när det gäller mig. Men i ditt fall så... Ja, jag tror att jag tror två av de tre gick skitbra. Alltså flera hundratusen visningar när jag fick släppa dem själv. Så att, men skit men, skitsamma. Men, mm. äh, äh, ja, men det är ju bra. liksom... Magnus Betnér är mm. det exempel mm. du tar upp. I övrigt så... Men det gör som... väl de flesta komiker reklam i Sverige? Eller har gjort, ja, absolut. Eller skulle det gör de göra, Om de fick chansen. <laughs> ja, så är det nog. Men det är en gammal grej i alla fall att man inte säljer sig. Eller? Alltså, man det är en tänker... mycket gammal grej. Bill Hicks hade en lång rutin ja. om det. Och på 80-talet så såg ju mediemarknaden lite annorlunda ut. Mm -hmm. och uppdelningen mellan vad som var konst och vad som var ytlig skit mm. var lite tydligare också. Mm. Kan man säga. Mm. Ja, det är intressant. Men Men äh, äh, på så mycket frågor i mitt huvud. Gick den podden jävligt bra, eller? Ja, Stor. Den var topp tre bland humorpoddar i Sverige. Och när jag säger så, då innebär det att den var tredje plats såklart. För det är kanske är för att du laddade upp det i efterhand? För jag lyssnade på ett avsnitt så här nu, inte så länge sedan, med, med just uh, skiffer tror jag. Mm -hmm. ja, men vad, vad, hur var det att ha en podd med Soran? Var det bara så här goda diskussioner, eller var det problem? Liksom? <laughs> Nej, men det, var väl, det, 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 det är ju väl, antar jag, så här i efterhand, eftersom du frågar, lite som att ha ett band. Mm. Eh, att man har, alltså, om man har en podd i sju år där man träffas en gång i veckan. Mm. Eh, sju år, ja. Eh, då blir det ju liksom eh, upp och nedgångar, kan mm. man säga. Mm. Och alla har ju sina egna liv. Eftersom man ses en gång i veckan så har man ju andra saker att göra. Mm. Eh, så det, ja. Har du något tips? där, Eller, Vi bråkar ju också hela tiden i oskyddat samtal. Jag har ju min son Ismail, Gustav Härner och sådär. Jaha, det eh, ja, visste inte jag. Hur håller man ihop? Eh, Um, Utan att... uh, Nej, ja. men det vet jag inte. Alltså, precis innan Metoo hände och Soran blev uh, persona non grata, så var det mm. faktiskt så att vi hade bestämt oss för att lägga ner TSGNAS. Vi skulle bara ha en uh, tre månaders, vad är det ni nu kallar det när man springer runt ett extra varv och får lite applåder? Uh, turné? Nej, men du vet, de har vunnit i en så här springa snabbt-tävling. där de springer tror ja, är det varv, är det varv, varv, jag. Va? Är det varv? Ett sånt, ja. ja. De skulle vi bara ta ett tre månaders ärvarv där vi typ ja. gick igenom eh, poddens alla år. Mm -hmm. eh, bästa av, mm -hmm. liksom. Eh, någon sorts nedräkning. Eh, men det blev ju inte så. Eh, utan eh, det blev force majeure, alltså naturliga orsaker. Som men... satte stopp för TSKNAS. Lite konflikt. Det var jättemycket konflikter. Mm. Och det är inget tips du kan ge som äldre komiker för att <gör> hålla ihop sådana här eh, humorkollektiv? Alltså, förr att... <gör> eller senare tar det ju slut liksom. Jaha, det var ja <gör> <gör> okay, Tack så fan. Mm -hmm. <gör> Men för jag jag hörde någon gång... Jag... gjorde något senast? Ja, just det. Ja. De satt i SVT och skämdes för sina gamla grabbiga grejer. sådär. Nej, det såg jag inte. <gör> Men eh, jag hörde någon teori om att, eh, att så här, högertidningar och högerpersoner oftare splittras eh, än eh, än vänstern? Det, alltså, det finns ett skämt inom högen om att vänstern bara förökar sig genom delning. Det vill säga att de aldrig lyckas hålla sams. Det bildas bara nya små akronymer, alltså förkortningar. Eh, säger man på svenska, förkortningar med bokstavskombinationer inom vänstern. Och så har mm. det väl varit. Men borgare lyckas inte ens hålla ihop en jävla duo. Exakt. Eh, det är liksom... Det, det bara splittras. Ja, men det kanske är rimligt då? Individualister. Ja, ja. Så. Mm. Ah, nej, det är nog inte så lätt att jobba med mig, Men sen så är jag hyfsat övertygad om att kanske de bästa som föds inom borgerligheten blir inte politiker. Utan de går till näringslivet. Mm. Ja. Mm. Och de bästa inom arbetarrörelsen, i alla fall de slugaste, mest psykopatiska, de går till politiken. Just det. When the, the borgare is sending their politicians, they are not sending their best. You know, nej, nej det gör de Och jag tror faktiskt inte från arbetarklassen heller. They're not sending their best. Alltså, mer eller mindre så har jag uh... fått för mig i perioder att så här, riksdagen är eh, platsen som alla landsändar skickar de människor i bygden de inte vill ha till. <laughs> Och Sen så samlas de där liksom på den här lilla ön i mitten av Stockholms ström. Uh -huh. eh, är byggd där av dina förfäder för att man ska kunna spränga broarna och fånga dem där i mitten av ön. Liksom. Mm. Men det är liksom tyvärr ingen svensk som har tagit det initiativet Nej. än. Nej, en bra teori. Ja. Obst, det senaste jag sa var alltså humor. Mm, men alltså, <laughs> till viss del. <laughs> det är klassiskt med dig. Men vet du, när du pratar om Greta, måste jag bara fråga om miljön. Aron, eh, mm -hmm. eh, för, för det jag antar jag att du tror på det i alla fall? Du har väl blivit anklagad för att vara klimatförnekare? Jag tror att miljö existerar. Ja. ja. Jag tror också att klimatet existerar. Mm. Jag är inte en förnekare. Men att vi påverkar det? Eh, ja, är till det ja. är jag att vi är. Alla arter påverkar sin miljö. Nu är du i och för sig ganska kanske ganska nihilistisk, men tror du då på innovation, att vi eh, löser det? Um, Nej, no, alltså... Ja, det, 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 det tycker jag absolut. Vi, kan ha som ambition att bli så energieffektiva som möjligt. Um, men alla arter producerar också avfall. Det finns liksom en näringskedja. Mm. Och det avfallet påverkar ju i sin tur miljön och är grogrund för andra arter. Så, um, ja, jag vet inte, jag var på väg ner från den där kampen på KTH i tunnelbanan. för Jag skulle åka och köpa lite pitabröd och hummus till fredagsmiddagen. Och Det var då jag såg Greta. Hon kom gående i den andra, mycket långa rulltrappan. Så gick hon upp för den i sin gråa t-shirt. Jag såg henne på långt håll, trots att jag hade glasögon och jag hade solglasögon på mig. Så kände jag igen henne bara på silhuetten. Ja, hon lyser liksom Ja, ja precis. Det är liksom ett himmelsljus Och jag tror jag hörde änglar sjunga. Det. Det... Jag hörde definitivt silverbjällror, det är jag säker på. Så gick hon, hon gick upp för trappan och liksom vaggade med huvudet på det här indiska viset, från sida till sida. Och sa nonsensord högt. Ensam? Ja, precis. Så här, och gjorde konstiga saker med fingrarna. Så, här. så. Gick hon upp. Och då tänkte jag, för jag har ju sett henne eh, framföra sammanhängande meningar i TV och hört henne på radio och sådär. Ehm, och sett henne i sociala medier. Så jag vet ju att hon inte alltid eh, går runt som en lallande dåre. Men det var det intryck jag fick. Jag, alltså jag höll på att brista ut i gapskratt. Därför att när någon så känd passerar liksom. Och vaggar på huvudet från sida till sida och bara säger nonsensord rätt ut. Och ser lite clueless ut. Då tänker man så att Alltså, på 30-talet eh, då var ju nazisterna eh, så här två meter långa, blonda, blåögda germaner med fasta käklinjer. Mm. Det är ju lite läskigt. Mm. Det här var ju inte så läskigt, tänkte jag. Nej. Det Nej. låter ju mest som att du bara skryter återigen om att du har träffat Greta. Liksom. Ja, precis. <laughs> men men, eh, men eh. Skryter och skryter. Alltså det är ju lite mitt fel att hon är pro palestina Berätta mer. Nej, men Jag gjorde ju det här skämtet, mm. då, som det det. Alla, alla tolkade som att det var att jag inte tycker att Greta borde ha fötts. Mm. Eller hur? Mm. Det här mm. Äh, mm. om att man inte ska mm. skaffa barn. Mm. Ja. Många missförstod det ju. Jag syftade ju på Gretas lilla syster. <laughs> <laughs> det var ju onödigt. De hade ju redan Greta, liksom, Alena jo, och Svante. Så ska de skaffa ett till. Det Just känns ju att ta i. Påfrestande ah. för klimatet på planeten. Ah. sidan sjunger ju dessutom bara. Hon gör ju inget för miljön. Alltså, jag älskar att vi blandar humor med allvar. <laughs> men, men, men jag vill verkligen veta så här hur du ser på miljöhotet. Om du bara är lite seriös. Är det något du bara inte oroar dig för, för att det löser sig? Nej, men alltså, jag ser miljöhot. Alltså, jag ser det som att människan måste ta hand om sin miljö. Jo. Eh, det är väldigt viktigt att vi gör det så mycket som möjligt. Det största hotet kommer från tredje världen. Den politik man försöker genomföra är kommunism förklädd till omsorg om miljön. Så det är eh, inte en lösning. Det är så jag ser på det. Oh, ja, ändå bättre med individualism och konsumtion, men att vi är företag som blir grönare och sådär? Typ. Uh, ja, mm. typ. Jo, men jag antar att det är så jag tänker att du tänker? Mm. Och sen så tycker jag liksom eh, miljörörelsen har förstört jävligt mycket för miljön genom att, inte, genom att vara emot kärnkraft. Mm, just det. som det. Eh, hade Såklart. vi haft jättemycket kärnkraft så hade det inte, vi hade haft andra problem än de vi har idag. i alla fall mm. Mm. Just det. Och, eh, Jag tänkte fråga en grej om, eh, för att ta tillbaka och prata om mig själv. Ja, det är det <laughs> vi ska göra. Nej, Nej, men, ja. <laughs> det är jag som ställer frågan. Men, men är det inte lite världsunikt? Nu kanske inte det här var världens största eh, drever, om man ska kalla det men, men är det inte lite världsunikt? <laughs> så här att man brukar kanske vara att jag liksom fick vänstern med mig mot SD som snor mina klipp ungefär. och höger med mig mot t 4 som hänger ut i felaktigt. Att det, jag, var, jag var ju ängslig ett tag att det här skulle ur och att man skulle ur. Man kunde ju få tal från båda också men att det blev liksom man blir nästan använd läss... som ett offer från båda håll. Det ja, är precis. Var det och du får ju inte ens att vara offer. Nej, faktiskt inte. Nej. Och du inte... hade varit först om inte Henrik Jönsson hade blivit påhoppad av Magdalena Andersson och fick stöd faktiskt från både höger och vänster. Ja, det fanns så. Så, han är inte komiker, kanske. Men, nej, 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 nej. men ja, du fick stöd från alla. Från vänster till höger. Ja, jag fick i alla fall stöd om parodin Från vänster till höger när jag blev åtalad. Mm. Efter att ha ringt och skällt ut folk på DN och lite andra ställen. Mm. Um, så jag var tvungen att tjata för att få det. Men, men ändå. Jo, men just det. Vänstern backar konst kanske. Mm. Um, <laughs> ja, jag vet inte. Alltså, så här är det. Ju. Jag tror att mangrant ställde svensk media upp därför att de har fått för sig att de måste tycka, för andras skull, att yttrandefrihet är viktigt. Hade de tyckt att det var så viktigt så hade de nog vilken, ifrågasatt vilken sorts yttrandefrihet vi har i Sverige, vilket de aldrig gör. Uh, så, ja, jag vet inte. Mm. Det handlar mycket om att se bra ut också. Och mm. haka på det senaste. Jag tänkte faktiskt inte se den här SD-granskningen SD för att jag förutsätter att SD har en trollfabrik, att Riks är kopplat till SD på något sätt, och så vidare. Det gjorde jag redan innan. Ja, ja. Och jag förutsätter att alla politiska Precis. partier håller på så här. Och jag tycker ingen av dem borde ha partistöd eller hålla på så här. Mm. Basically. Mm. Men, men sen så åkte ju du på det liksom. Och då tänkte jag, Då bjuder jag ju hit Viktor. Vi, det är ju dags att han är med liksom. Ja. Och då måste jag ju se. Det lite, hela den här det. långa serien. Mm. Och Uff. också din intervju i Riks med Markus Allard. Och <laughs> ditt eget samtal med Filip och Gustav Just i det. din egen podd och Oskyddat Samtal. Ja. ja, jag är alldeles för frispråkig in äh... Och gräva igenom all social media samt de artiklar som har skrivits om dig. Ja, du... och Det som har hänt är ju alltså du har blivit av med din enda sponsor. Ja, <laughs> ja. Jo, för tillfället. Vad man ska kalla det. Mm. Och nu söker du en ny. Ja, det är ju inte fel om det är som du säger. Man kan liksom stå bakom det Jag har mm. inga problem. det är gärna, Och vad är det för sponsor det du, du söker? Liksom... Det är konstruktiv kritik lyssnar i en mycket kapitalstark, entreprenöriellt begåvad grupp mm, människor. Mm. Så, vad, vad är det för typ av företag du helst av allt skulle vilja... Ja, men Rimligtvis då kanske sport, fotboll och apropå det. Jag hade ju passat, ja, jag, eh, på fredag kommer ju nästa ja, allsvenska Paradis 2004. Nej, det på ingen Sympatisera sympatiserar med den här typen av... <laughs> men Jag tänkte bara fråga, apropå yttrandefrihet. Ja. Eh, lagen om förtal, mm -hmm. det är inget du emot? Eh, nej, men jag tycker ju att det man ska legalisera dueller igen. <laughs> <laughs> ja, det är ordentligt. Men... Eh... Faktiskt. Ja. Svärd ja. eller? Jag tror jag skulle vara bra på det. Tror du Ja. Det ett fan om jag hade varit i och för sig. Inte? <laughs> Nej, men... Nej, men Jag tycker pistoler med en, ja, ku ja. en kula var. Liksom. Mm. Mm. Ja. Jag Ja. aldrig fattat det där. riktigt när cowboyerna skulle skjuta först. Mm. Var det verkligen som drog exakt samtidigt? Var det inte väldigt lätt att bara dra lite före? Nej, men det var ju att man tittade på varandra och när någon ja, då... förlorar nerverna och drar, då ska då... den andra hinna dra snabbare. Och hur fan ska man göra det? Liksom? Ja, genom att vara snabbare på att dra. Liksom? <laughs> ja, jo, jo. jo. Nej, Ja, det... ja okej. Okay. <laughs> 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 jag gjorde det drev ju om någon gång och då bara sköt vi varandra. Liksom. Båda dog. Så borde det ha blivit ibland, kan man tänka sig. Ja, det kan man tänka sig. <laughs> okay. men, men jag antar... Och det är kanske inte var ett så dumt sätt att lösa konflikter på. Det Nej. blev ju färre konflikter mellan i alla fall ja, de två individerna framöver. Det är sant alltså. Men, men om, om Alex Jon säger att Sandy Hook inte har hänt så är det, är det bra att han kan dömas för förtal då? Eller går det emot yttrandefriheten? Det är en seriös fråga jag har tänkt lite på. Jag är förvånad över att han inte har blivit stämd av heterosexuella grodor. Eller hur? För han har ju sagt att alla grodvatten håller på att göra... Eller vänstern gör grodorna gay. Men det var väl inte förtal? Det var väl sant? Va? Jag kommer inte ihåg. Men fyffa, han har ju haft rätt i grejer också. det det. kanske inte var det. Jo, jag tror det. Uh -huh. så nu är grodor gay, eller? Ja, ah, det får vi kolla alltså, upp. Kermit ville ju i och för sig aldrig vara med Miss Piggy. Nej, jag men hon har ju alltid chock. fly. Jaha, var det därför? Ja, jag antar det. Okej. Okay. det säger verkligen vad som helst. Du är inte rädd för <laughs> något. <laughs> ja, men det är så här, man har också lärt sig att... Det, eller det är ju kanske fel, men det spelar ingen roll. vad man, Även om man försöker så får man skit. Och det, är ju, det är ju det som händer även folk som verkligen försöker vara PK. Du såg ju den inte intervjun med han på Melodifestivalen. Som råkar säga hon istället för hen. Ja, Fyra gånger ja. tror jag. Det, är helt, det var det bästa jag har sett. Det är så jävla roligt. Men var det något mer roligt i Kalla fakta-dokumentären som du tänker på innan vi går och käkar lunch? Ja, du. Eh, vi har ju, det ju, ja, men de, de kunde ju nästan inte ge något exempel. Ja, men det sa jag ju. Så här, på en desinformation som var en stor tes. Ja. Eh, för det var ju bara, han tog upp humor i det avsätt, alltså, har liksom. Och Det är ju väldigt roligt att han bara sitter och läser skämt så här. De hade också Klippta klipp i också ett satirkonto som klipper ihop så att liksom Magdalena Andersson till exempel säger att jag vill förstöra Sverige. Du vet. Mm. Så här, uppenbart. Ingen går ju på ja. det. Liksom. Inte ens boomers. Och han läser bara upp det citatet. Liksom. Så har ju inte hon sagt. Liksom. <här> Nej, det, alltså, det, det var det roligaste. Då satt jag verkligen och garvade åt den intervjun med Wallerstein. Eh, det är väl det roligaste i den, är det inte det? Jo, det är det roligaste. Det mest tragiska är nog den enorma budget Kalla fakta har. Och så har de valt att lägga fyra avsnitt på det här. Ja, det är det du sa. <sighs> ja, ja. Tack för att du kom till dekonstruktiv kritiken. Ja, med. det var verkligen min stora dag. Snacka om att sitta med... Jag vill lyssna på alla avsnitt och läst alla dina böcker förutom den första. kanske. Och, eh... Du menar den viktigaste? Nu när man har cancer. Tigerboken, säga... menar du? Ja, men. Aha, okay, den... och nej, Alla bombar, säga. Aha, den har du inte läst. Men jo, den... jo, men det var också en innan det, tror jag. Som... Ja, sista ordet, Citat och faktum den. Just det, det har jag inte läst. Men, okay. ja, det får jag, är... jag inte. Nej, men det behöver du inte göra. Det är ingen fara. Jag vet inte om jag har ett här. Du kan få ett i så fall. Eh, tack för att du kom. Ja, det jag ska tacka. Skittrevligt. Tack för att du har lyssnat på Dekonstruktiv kritik. Avsnittet gästades av Viktor Klemming som du hittar i alla sociala medier, på ståuppscener från Malmö till Sundsvall, i hans egen podcast Oskyddat samtal samt på hans egen YouTube-kanal Viktor Klemming som har över 200 000 prenumeranter. Ett stort tack till dig som stödjer Dekonstruktiv kritik. Jag är Aron Flam, till nästa gång, ha en god tidsenhet.